Hej, det här är Uclarities videodagbok, första dagen från Ignite i Orlando. Hur har dagen varit? I stort sett bra tycker jag. Mycket spännande. Särskilt sista sessionen här var ju mycket intressant. Ja. Något annat intryck? Hur funkar eventet? Det är ju väldigt mycket folk överallt. Det är köer vart man än ska. Och som vanligt på ett sådant här stort event så slutar ju trådlösa nätet att fungera. Men på det stora hela tycker jag det har fungerat väldigt bra. Ja. Vi har ju till och med hört om en incident där det har blivit så trångt i rulltrappan att den både stannar och glaset exploderar. Så det blir spännande att se de andra dagarna. Mycket steg har vi. Och har vi stepcheck allihopa? Vad har ni? 9666. 8527. Jag har sprängt 10 000 och ligger på 10:03. Det är bra. Klockan är 17:28, så det är ju tidigt på dagen för att ta sina stegmål, känner vi. Ja. Dagens stora headline i alla fall, det har ju varit att Skype for Business ersätts av Teams. IDG har ju skrivit om det, och det är ju den största felciteringen vi har hört. För det egentligen handlar om, det är ju egentligen att man flyttar över funktionaliteten till en ny klient. Så vad säger vi om det? Vad har vi hört och vad har vi sett, Linus? Ja, vi fick ju avsluta här med en väldigt intressant session där de visade vad Teams kommer ersätta Skype med. Bland annat fick vi se dial-in calling till konferenser. De visar hur man kan flytta över sitt nummer till Teams. Så du kan ringa in och ut som du gör idag i Skype. Under demot så kom du in ett samtal utifrån från PSTN till presentatören. Så fick vi se att det funkar, även om det inte var meningen. Transfer av samtal, parkera samtal, sånt som man är van vid i Skype. Allting finns i Teams nu. Ja. Nu, eller åtminstone när, ja, när det händer då. Men att Skype for Business i sig försvinner är ju inte sanningen, utan Skype for Business som plattform finns ju kvar. Precis som vi ser idag egentligen, om vi tittar på Teams så ser vi ju SharePoint, vi ser OneDrive, vi ser OneNote, och nu kommer vi också se Skype for Business där i. Men att det blir en egen klient för Skype for Business, det är väl det egentligen som är den stora saken som försvinner, mer än någonting annat då. Martins reflektion av det? Ja, nej, men jag tror också att det är det som är det stora. Hur ska man få ihop alla de här delarna i Teams-klienterna? Hur ska man hjälpa sina användare och nyttja de andra funktionerna? Skype for Business har ju handlat mycket om att kommunicera, ringa, chatta, ha möten. Men i med Teams så kommer det in mycket nytt med anteckningar, och det väver in i SharePoint och dokumenthantering och hela den biten. Det handlar mer om att vara produktiv än att kommunicera. Just det. Men vi har pratat lite grann om det idag här, att egentligen kanske inte skillnaden är så stor som att för ett par år sedan pratade vi om att Outlook skulle bli den centrala delen på skrivbordet, att allt skulle kretsa kring den, och det är väl Teams som kanske tar hem det stora, och det är väl Teams som blir det centrala då. Så vem vet, är det Outlook som är på väg att försvinna på sitt kanske? Ja, det är väl inte helt omöjligt att Outlook försvinner och det blir Teams. De lägger till en mailknapp i Teams. Och vi fick ju också höra att Skype for Business är ju inte dött. Det kommer ju en ny version av Skype for Business för on-premise-kunder som kommer integrera med Teams på något sätt. Men vi får väl se mer av det framöver. Just det, morgondagen kommer bjuda på on-prem-historien för Skype for Business. Och den tänkte vi ta och prata lite grann om imorgon, så ni får väl hänga på. Några mer reflektioner om dagen? Sista innan vi lägger på. Ja, det var väl att den första manliga demo innehavarna, om man ska säga demonstranten, var 16:08. Så fram till dess var det bara tjejer som demonstrerade, så det är stort. Ja, den som säger att IT-industrin inte har några kvinnliga deltagare, den har missat. Åtminstone har Microsoft kommit jäkligt långt i den där, så det är roligt. Så vi tackar för idag, så ses vi imorgon.